kontorshuset i Umeå. Kom in. Jo, jag känner mig lite ensam. Ja. Och med mina kollegor i dessa tider. Det är ditt skulle gärna vilja ha lite nya kollegor också. Ja, vi får se vilka som kan komma så snart. Ja, men. Ja. Kul att du ville komma förbi. Du är välkommen tillbaka. När helst du vill.